Adam Hedin. Direkt efter en träning här. Jätteroligt att du vill ställa upp och prata lite med oss. Ja, det var kul. Jag tänkte höra med dig lite grann bara så här. I fjol då var det SSL och nu är det Allsvenskan. Vi börjar då med fjolåret. Så var det Thomas Åberg som var väl första målvakt kan man säga. Hur motiverar man då att komma på träningar och veta att jag kommer ändå kanske inte få spela så mycket? Det var lite grejen när jag vart värvad dit också. Då sa han att det var bra att två år på sitt kontrakt och sen är det din tur. Så att de två säsongerna som jag var bänknötare så var det jag tänkte på hela tiden. Att det är inte min tur än. Så det är det som har motiverat mig. Ja. Kör på. Det var aldrig så att du tänkte liksom, nu skiter jag det. Nej, det tänkte jag aldrig. Men träningarna var så hög kvalitet på, så då kände man att man fick ut väldigt mycket av det i alla fall. Det är en sak man känner att man är med och kör och är minst lika bra som man är målvakten och inte får någon chans. Då blir det omotiverande. Det är så man känner att man vet att om två år är min tur. Träningarna kommer göra mycket mer än det jag hade innan. Så det är det som var min morot. Ja. Men sen var det ju tråkigt nog så åkte ni ur Superligan här. Och Åberg lämnade. Kontraktet gick väl ut och han lämnade. Hur såg det ut för dig då? Hade du kontrakt att du skulle fortsätta eller hade du så att du kunde få avslut om du ville och gå till någon annan klubb eller? Ja, mitt kontrakt gick också ut. Men jag valde att signa på nytt. Det tog inte lång tid alls när jag bestämde mig. Nej. Det gick väldigt fort. Just för att jag visste att jag kom på en större roll i laget. För att vara första målvakt och med att bidra på ett annat sätt. Det känns ju dumt att man bara är två år. Sen är väl min tur så sticker man och det hade inte funkat för mig. Nej. En långsiktig plan. Men hade du några andra alternativ eller? Var det några? Nej, och det hann aldrig bli heller. Det gick så pass fort? Ja, det gick inte så många veckor efter förlusten nere i Varberg så det nya påskrivet. Ja. Och nu är det ju Allsvenskan som gäller. Och nu har vi fått in en till ny målvakt då. Och Andreas Ottosson från Ankarsvik. Hur är det att tampas med han då? Ja, det är en bra värdemätare. Fullt värdig. Sen har man ju annan... Vad ska man säga? Det är svårt, men... Ett annat tankesätt nu har vi att men nu är det jag som ska vara... Nummer ett. Så att, det är egentligen den största omställningen till att vara lite bakåtlutad till att vara framåtlutad och säga att man vill bidra på ett annat sätt. Men det är bra att ha en duktig keeper som Ottosson med sig också som man måste faktiskt tävla med för att förtjäna att spela. Ja. Om vi tittar nu på Allsvenskan här hur ni spelar. Fyra matcher va? Mm. Ni är väl besegrat kan man säga i full tid. Det var väl första matchen ni förlorade där du hade mot Djurgården. Ja, lite surt. Jag var inte långt borta. Nej. Men den matchen också var ju du helt fantastisk i mål alltså. Ja, det gick väldigt bra. Sen när man jämför med Scandic Cup liksom, överlag för alla i laget så har vi höjt oss så fruktansvärt när vi kom till seriespel. Så att även om jag släppte in lite mål så är det inte bara grunden mig. Även försvaret som gör ett hästjobb och gör det enkelt med mig i mål också. Men jag måste ju ändå säga att du är ju zonen nu alltså. Du... Ja, det kan man inte ta ifrån. Nej, det har ju varit fantastiskt i de här matcherna som har varit. Det måste ju kännas skönt för dig också. Ja, verkligen. När man ska ha den rollen och få den starten också. Mm. Precis som att starta en match och släppa in första kassen efter ett skott. Det är en sån sak man aldrig har. Nej. Så att om man jämför det så är det ju jätteskönt från kanonstart, dels för laget och personligt. Men när ni har match nu då, vi ser att ni har match nu på lördag. Får ni veta långt tid före vem som står eller får ni veta det matchdag eller? Det beror lite på. Marken är en fundersam man. Så att ibland kan det vara som ja, torsdagsträningen, ibland säger nej, ni får laget på bussen. Ja. Så att det är väldigt olika. Så man får alltid förbereda sig från att stå och inte stå. Så att förberedelsen för match skiljer sig inte
så att man ska spela lite. Nej. Men för om du fick välja då, skulle du vilja veta typ på torsdag, jag ska stå på lördag? Eller spelar det ingen roll om du får veta på bussen på vägen till matchen? Måste du fokusera och liksom ställa in det eller? Personligen vill jag ha det i god tid. Så gärna även torsdagsträning istället för på bussen på matchen. Ja. Så man kan följa sig lite extra arbetet. Men då ska jag prestera. Mm. Så att man har en tanke igång. Ja. Så gillar jag det. Ja. Korta resor, korta matcher. Hur är det? Är du van att sitta i en buss 6-7 timmar? Ja, det är det. Efter ett antal år uppe i Norrland så är man van. Umeå-tiden var ju säga, mycket tid i buss. Svårt att vara match. Och så även i Superligan. Det kan vara en match bort mot Helsingborg och Växjö och Mullsjö och allt möjligt. Så att jag är van. Så att, om du spelar i Allsvenskan så ser man en korta resa istället. Okej. Okay. Bara 30 mil anser jag kort. Det är en kort resa, ja. Ja. Hur är det i bussresan då? Är du en person, vill du vara för dig själv i bussen? Eller vill du gärna sitta med grabbarna och... Förstår du? Det får jag göra. Jag är väldigt lugn av mig själv. Så att mycket slappa, lite musik, bland annat kortspel. Gärna film. Möjlighet. Mm. Ja, vi vill slappna av så mycket som möjligt. Det är också en av grejerna till att när det är borta matchen att inte fokusera allt för mycket när vi är som på bussen. Nej. Det finns inte energi kvar till matchen. Inte mental energi i alla fall. Vad är det för skillnad då om ni förlorar match 30 mil hem eller om ni vinner och 30 mil hem? Är det skillnad i bussen? Känns det liksom eller? Största skillnaden verkar man framförallt om man säger 10 första milen. Efter en torsk så är det väldigt tyst. När det vinst är det ju... Jag vet inte hur alla glada och nöjda så att då märks det att man har vunnit. Ja. Annars i laget då, känns det som att ni har börjat liksom att hitta varandra? För det är ju mycket nytt. Många nya ja, spelare. Om jag jämför för förra säsongen så tappade 10 stycken tror jag. Så det är mycket nytt folk in. Mm. Folk ut. Men jag tycker vi börjar hitta det bra nu. Det var bra matcher uppe i Umeå där vi får reda på vad vi egentligen behöver träna på. Vad vi brister och vad vi är bra på. Och det tycker jag har fått koll på. Ja. Till. Men är det viktigt att de lyssnar på dig? Pratar du mycket eller är det... Det är väl du nästan som ska styra? Ja, på träningen är jag inte så himla aktiv. Men välkommen till match. Gärna med att påpeka saker som jag ser. Och styr spelarna, om de ska kliva på eller vad de ska täcka, hur de ska agera. Mm. Så det är en fördel även som målvakt har man i den positionen, att man ser ju planen på ett annat sätt jämfört med spelarna. Ja. Så att även ser en spelare som inte är ett hot för mig, då kan jag slänga upp blicken och kolla vart det är större hot. Ja, om vi säger så här då, om du säger åt mig då att vi sa gamräven Asper nu då. Att ja, det kom en där på högerkant. Täck där och så gör han inte det. Läxar upp honom sen då eller? Det beror helt och hållet på humör. Du säger att det blir ett mål då på grund av det där? Ja, för det mesta så vet spelarna om det själv. Så att då istället för att skälla så kan jag säga att var med på den nästa gång. Mm. Det är så. Som sagt, oftast vet de om att själva har gjort fel eller inte. Ja. Så säger inte jag det så kommer man kunna säga det. Ja. Får du höra som målvakt någon gång att den där skulle du vilja ha tagit? Det är många gånger man får höra på läktarna och den där skulle han ha tagit. Och... Jo, man självklart får man höra det. Ja. Men det är ju en motivation också. Mm. Att, personligen vill jag inte ta på mig några mål själv. Nej. Det är en liten försvarsmekanik också att man gärna skäller på spelaren är att han kan göra ett bra skott. Ja, men som målvakt är man ju oftast lite extra utsatt också. Släpper in 10 mål, då är ju målvakten värdelös. Oftast är det så, men det kan ju vara liksom hela laget tills målvakt. Ja, det är ju ofta många misstag som lägger grund till en sån sak. Mm. Jag minns ju något mål förra säsongen så var det forwarden stod fel så backen kunde gå igenom. Då hamnade centern fel på grund av det. Och andra backen fel. Och då hamnade jag fel. Så att det var så många fel som var grunden till en kasse bakåt. Ja. Men
det är lite grejen som målar också. Missar man så blir det mål. Missar man så får det kanske vid inslag. Ja. Så att misslagen syns ju på ett sätt. Är det viktigt i starten på en match att du får en bra inledning? Vi ser om du skulle släppa in mål efter 10 skrammar. Ja. Gräver du ner det där eller? Nej, går det bara vidare eller? Nej, det är bara vidare. Det är mycket tid bara. Ja. Starten är såklart viktig, men det är framförallt uppvärmningen ska vi känna. Okay. Att man får in en bra känsla där och känner sig redo och motiverad och varm framförallt. Det är den känslan jag vill ha. Så du känner redan på uppvärmningen om det kommer att gå hyfsat eller det här kommer att bli en kanonmatch för mig? Ja, jag känner att då har man verkligen kommit in i det och kommit in i rätt fokus och så vidare. Mm. Så att, det är den viktigaste delen för mig faktiskt. Ja. Ganska bra uppvärmning. Ja. Om det är så att du gör en halv dålig match och du blir liksom invinkad och det byter och du känner själv att nej men jag vill stå vidare. Blir du sur alltså eller? Ja, kommer en sån situation så som jag känner att jag fortfarande att du är med i matchen. Ja, men jag är med i matchen, gör rätt för mig så skulle jag bli riktigt vansinnig. Ja. För ibland så gör ju coacherna det där att för att bryta mönster bara och byta målvakt. Absolut. Fast det behöver inte vara ditt fel för att det går dåligt. Men... Nej, jag håller med. Ja. Men oftast när man väl blir utbytt så har man ju den känslan att ja, okej. Okay. Det var inte riktigt min match. Nej. Så det kommer en sån match som jag känner att jag vill bra ifrån att bli utbytt. Så... Nej, då ska vi en diskussion efter matchen. Ja. Och nu då, är det Vibaks på lördag? Vibaks på lördag, borta i biosalongen. Ja. Den längsta borta matchen. Ja, vad tror du om den matchen då? Jag tror den blir tuff. Jag ser Vibaks som en konkurrent på topp 4. Mm. Som vi misstänks och får kvala mot i slutet. Så att det blir en bra värdemätare. Som vi även har haft tufft med när vi mött de senaste säsongerna. Framförallt i Scandic. Tre matcher har vi inte ens egen mot det där. Det är väl dags på lördag? Ja. Och den form ni är och den form du är. För jag förmodar att det är du som står på lördag. Jag får hoppas det. Så jag har manken sig på torsdag eller på bussen. Ja. Nej, men den här formen vi har så ska vi alltid göra en sen vill match. Väl alla slå ett SSL, alltså lag. Alla är... Ja, det kommer därifrån. Det är också en fördel med att vara ett lag som spelar uppe. Mm. Det är alltid bra matcher för folk vill slås, det kommer extra publik och så vidare. Mm. Det är alltid bra stämning. Nu när vi pratar om publik, är det roligare att spela som det är fullsatt på en bortamatch när vi pratar? Och det är ju liksom 10 som håller på er och 800 som håller på mot sådana lag. Det är oerhört kul. Stämningen i hallen spelar jättestora. Så vi kan ta som jämförelse nere i... jag ska faktiskt gå längre tillbaka och ta... distriktslags SM 93-94 när vi mötte Västerbotten på hemmaplan i Umeå. Det var fullsatt läktare, men en sektion var värmländsk. Vi vinner den matchen. Det var fantastiskt när vi hade sån sak. Det är någonting som alltid kommer sitta på. Oh ja, ja. I alla fall man mötte många kompisar också. Ja. Det var ju bra tryck här också i sporthallen här i Sundsvall när ni gick till slutspel mot Storvreten. Tyvärr så gick det inte hela vägen, men ni gjorde ju en bra match ändå. Absolut. Och nu är det ju allsvenskan och det är mindre folk. Jag tror att det liksom har att göra med vilken serie man spelar i eller för att typ stjärnorna har försvunnit eller att det är mindre folk? Det är lite allt möjligt. Säsongen har precis startat, fotbollen är igång, hockeyn har dragit igång. Det är många lagar i stan som är igång samtidigt, så publiken delar sig upp sig. Ja. Så det är vår kärnpublik som kommer. Ja. De ska ta väl hand om och prestera bra. Så tar vi nästan sina kompisar och så vidare. Och jag tror också att det kommer mer publik om det går bra för klart. Oj, så är det ju. Nu ligger ni liksom längst upp. Och då ska det bli intressant att se när då. Så har ni Vibaks och så har ni hemmamatch då. Sen om det blir mer folk än det var sist då. Då får vi väl hoppas. Ja. Men då ska jag tacka dig så hemskt mycket Adam för att du ställde upp och önskar dig all lycka till med hela säsongen och att du får vara skadefri framförallt. Ja, det vore skönt. Och att du håller formen som du har. Tack.
till år. Tusen tack. Tack så mycket.